3317 eller 5319. I datamängden 11 gick skrivare 11, 12, 13, 14. Byter vi talet 15 mot 150 och 15 där, så byter vi den mot 150. Ser det. Okej. Medelvärdet, medianen. Hur ändras medelvärdet? Hur ändras medianen? Okej. Så vi har först A. Medelvärde. Så har vi 11, och därmed 12, och därmed 13, och därmed 14, och därmed 15. Dividerat med 1, 2, 3, 4, 5. Med 5. Så får vi sen. Ska vi kolla min räknare där. Så har vi 11, och därmed 12, och därmed 13, och därmed 14, och därmed 15. 65 dividerat med 5 är det 13. Då är det 13. Median. Så har vi fortfarande, vi har vi 13. Det är likadant. Om vi gör det nu, 11, 12, 13, 14 och sen 150. Då skulle vi titta här nu då. Jag tar en annan penna. Medelvärde igen. Så vi har fortfarande 11, och därmed 12, och därmed 13, och därmed 14, och därmed 150 den här gången. Det är därmed 5. Så har vi, jag räknar det där. 11, och därmed 12, och därmed 13. Och därmed 14, och därmed 15, nej 150 menade jag. Så får vi 200. Och dividerat med 5, fortfarande, så får vi 40. Ser ni hur ändrades? Den har ökat rejält. Varför det? Det är på grund av den där som jag har nämnt tidigare i en av mina video. Medelvärde ändrar på grund av extrema värde. Så det är den som händer. Men medianen däremot. Medianen. Här är binöje. Det är fortfarande 13. Den kommer inte ändras. Den påverkar inte. Där. Det är den som är positiv med medianen.